Så den här filmen är en introduktion till det som kallas motiverande samtal. Det förkortas MI utifrån den engelska beteckningen Motivational Interviewing och det här med interviewing det har en dubbelbottnad betydelse i form av att jag både vill lyssna på hur det är för den andra och att jag vill titta på personens problem tillsammans med den. Och eh, det är en av kärnorna i, i motiverande samtal att den som har ett lidande eller ett problem, det är den som kan påverka situationen långsiktigt. Sen vet ni alla att vi kan få hjälp av varandra och lösa problem och så vidare. Men MI används när man har problem i form av att mitt lidande hänger ihop med hur jag beter mig. Och det typiska är ju olika missbruk eller relationsproblem eller svårigheter att ta beslut eller så vidare. Så att man hittar, letar alltid efter ett beteende. Så MY Motivational interviewing och när vi pratar om det som gör ont eller är problemet, alltså inte smärta i form av fysisk sjukdom utan man har ett lidande. Så här vill jag inte ha det. Då letar samtalsledaren som man kallas, letar man problem beteenden. Eh, och det behöver inte vara problembeteenden i form av alltså att man dömer att det där är ett problem och bla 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 och gör inte så, utan man är ute efter beteenden för att de går att ändra på. och problem för att det är kopplat till det egna lidandet. Så att det inte är jag som dömer att den andra har problem, utan det handlar om att någon kommer till mig och berättar om att den inte är välmående. Så att, eh, det här är en beforskad samtalsmetodik med målet att bidra till andra människors ökade hälsa via deras egna beteendeförändring. Och grunden i MI, det är medkänsla. Människan gör hela tiden saker som inte är hjälpsamma och som inte bidrar till ett gott liv. Och det är inget konstigt för vi är så förprogrammerade att försöka minimera obehag och lusttillfredsställelse. Så att ha medkänsla med hur det är att vara människa och då för att kunna ha medkänsla behöver man också ha acceptans. Och sen det här intervjuing, att man tittar på det tillsammans, det är samarbete. Men jag tar aldrig över den andras problem. Jag finns där bredvid med dig och jag är intresserad av att kunna bidra till att det ska bli bättre för dig och mitt ansvar i den här situationen som vi delar, det är att hjälpa dig att framkalla förändringsprat. Det vill säga istället för att du berättar för mig varför allting inte går så ska vi hitta dina egna skäl och anledningar till att förändra, göra annorlunda. Men om man... Ni vet ju att det är svårt att ändra. Man brukar säga att det är jättesvårt att ändra vanor och för att de vanor man har, de funkar tillräckligt bra. Så man vill mycket hellre att någon annan ska ändra på sig eller att förutsättningarna ska förändras. Så om man ska börja investera i förändring, då måste man just ha den här probleminsikten. Okej, okay, jag berättar om alla de här sakerna som jag inte gillar och vad jag tycker alla andra borde göra. Shit, det är jag som har ett problem. Men det räcker inte för att man ska börja göra annat, utan man måste också ha en problembekymran. Att det här, det här svider i mig. Det här jag är inte nöjd utan jag har någon form av lidande kopplat till det här. Men om jag ska göra något annat, då måste jag ju dels tro på att jag kan. Och tro på. Det kan ju också vara att jag vet inte hur man gör, men jag behöver lära mig hur man gör. Men jag måste ha tilltro till mig själv. Det är jag som ska göra den där förändringen och sen så måste jag ha en resultatförväntan. Om det jag skulle uppnå förväntan riktigt fort, om det jag skulle uppnå med att göra annat faktiskt inte är viktigt för mig, då finns det ingen anledning överhuvudtaget att börja jobba med förändring. Eh, och det, det här är väldigt bra grundinsikt att när folk tar upp eh, att de har problem och så kommer vi direkt med förslag på vad man kan göra annorlunda. Jag blev själv tillsagd någon gång när en väninna berättade om en situation och så kom det upp ett förslag på vad hon kunde göra. Då sa hon till mig. Jag bad inte om en lösning. Jag vill bara att du ska lyssna. Just det, ja. för att jag kanske inte alls är beredd att göra någon förändring och då om du kommer med förslag på förändring, då känner jag mig ännu sämre. Det sa hon ju inte, men det är så det funkar. Och då är det ju bra att man kan ha medkänsla, att den är ömsesidig, att även den som ska vara den som är proffset och bidrar till att framkalla det här förändringspratet. Vi är också människor och vi säger inte alltid det som är mest hjälpsamt, så det behövs acceptans och medkänsla för samarbetet mellan de här två personerna. Och då har vi också det här med tillit. Att för i ett kraftfullt motiverande samtal där man utmanar den andras föreställningar så kommer det hetta till. Och det har vi märkt när vi undervisar att det är många som tycker det är väldigt obehagligt att säga de där sakerna som gör att det hettar till. Och om vi inte säger de sakerna som gör att det hettar till, då kommer man aldrig komma i kontakt med de här sakerna. Så att. Det går inte att ha samtal om viktiga saker utan att det känns och det är alldeles normalt. Och då om det känns dåligt, då är det viktigt att kunna vila i att eh, även om det var den där andra som sa det så har jag tillit till att den personen vill mig väl och därför poängterar man de här sakerna. Att det är grunden i motiverande samtal och inte att manipulera människor som man kanske till exempel vill göra via marknadsföring, att de ska köpa något annat eller göra något annat för att konsumera något annat. Utan det, hela grunden i, i samtalet är ömsesidighet och att jag lyssnar på dig för att jag vill dig väl och jag kan bidra om jag kan hjälpa dig att komma i kontakt med det som bekymrar dig. Det som är ovant för många inom vården när man ska jobba med motiverande samtal det är att man inte alls är bekymrad över det där lidandet och vill ha bort det, utan vill istället att det här lidandet ska öka, inte i form av plåga utan i form av insikt och den här bekymran. Och då finns det ett begrepp som heter diskrepans. Alltså en skillnad. Och den skillnaden mellan hur man gör och hur man mår och vad man skulle kunna göra istället utifrån vad man längtar efter. Att den behöver vara en tillräckligt stor skillnad med att man inte trivs tillräckligt mycket och att man längtar tillräckligt mycket efter något annat så att det finns ett glapp mellan hur man har det och vad man längtar efter. Och blir det där glappet för stort, då, då blir man ju uppgiven. Utan vi vill att det ska kännas tillräckligt mycket så att man får igång en aktivitet, det vill säga att lidandet och den här diskrepansen är som en motor för att komma igång, att börja göra annorlunda och investera, anstränga sig. Så att vi inte är inte alls rädda för att det ger ont, utan den där smärtan är faktiskt själva kraften till att börja göra annat. Så vi vill med vårt samtalsstöd, samarbetet, framkalla att den här personen kommer i kontakt med vad den ska göra istället utifrån vad den längtar efter och att det gör för ont att stanna kvar. Då har vi fyra samtalsbeteenden som vi kan sammanfatta med akronymen BÖRS. Och jag sa förut att man måste ha tilltro till att kunna så att vi hjälper till med det som kallas bekräfta kompetens. Och det är, handlar inte om att berömma för att vilja ge en positiv känsla, utan vi vill att du ska komma i kontakt med din kraft som gör att du har möjlighet att påverka din situation. Och då vill man leta efter egenskaper. Ja, jag skriver det där. Egenskaper som är gynnsamma att ha vid förändring, till exempel att när man väl har bestämt sig och man är envis så kan man bara ha det som uthållighet. Jag är engagerad, jag bryr mig, jag är rättvis, jag vill kunna påverka och så vidare. Att man letar efter egenskaper och då kan man i att letandet där så kan man ställa öppna frågor och de använder vi för att få fram all information. Och öppna frågor, de ger just den informationen som vi vill ha, som vi sedan ska reflektera på. Och en öppen fråga för att lära sig vad det är, det handlar om att det, det går inte att svara ja eller nej bara, eller det kan man ju göra eller ignorera. Men det naturliga svaret på en öppen fråga är ett berättande. Hur är det här för dig? Berätta mer. Vad är tillräckligt viktigt så att det skulle vara värt att göra det här? Du nämnde det här. Kan du berätta ytterligare? Så öppna frågor, öppnar upp för berättande information. Och vi vill ha information, för sen så ska vi reflektera. Och ofta när vi börjar över det här så är det många som kallar det spegla. Men reflekterandet är ett beteende där jag lägger tillbaka, både enkelt bara som en spegelbild, att man i stort sett upprepar vad den andra har sagt. Jag orkar inte. Du orkar inte. Jag kan inte ha det så här. Du kan inte ha det så här. Ett så neutralt konstaterande som möjligt. Men det är den enkla reflektionen. Den komplexa reflektionen, där sätter man också ord. Man läser av mellan raderna eh, vad som är eh, känslan hos den här personen och att det kan vara både och samtidigt. Det är svårt och jag, jag behöver förändra. Så när någon säger Jag kan inte ha det så här längre så kan en komplex reflektion vara att eh, du har kommit till insikt om att du inte kan ha det så här och eh, vill ha det annorlunda. Eller eh, du är beredd på förändring. Eh, så att eh, i det där reflekterandet så lämnar man tillbaka. Och det var det jag visade med att vara bredvid, att eh, jag tar inte över utan jag är bredvid och samarbetar och, och vi har ett fokus hela tiden. Det här beteendet. Vi släpper inte det utan vi vet vad vi pratar om båda två. Och sen använder vi sammanfattningar. Eh, och då har man eh, den stora skillnaden i kommunikationen handlar också om att vi inte har huvudfokus hur saker och ting känns. Vi är intresserade av hur det känns för att det är en kompass och eh, det är viktigt att bli sedd i sina upplevelser, utan vi har fokus på vad man kan göra. Och vad har vi pratat om som är viktigt för dig? Så att, att det är ont och sen att samtalsledaren har färdigheter som kan gynna den andras kontakt med att jag kan påverka min situation. Men för att jag ska börja påverka, så måste jag själv vara tillräckligt bekymrad och jag kan få hjälp via hur någon annan pratar med mig.